För några dagar sedan så önskade folk ett trix med kaffe och ett trix med konservburkar. Så att jag gjorde ett sånt trix. Då hörde naturligtvis tedrickarna av sig och sa, vi är orättvist behandlade, vi vill också ha ett trix. Men grejen är att te, det är ju som kaffe, fast utan kaffe, vad är poängen? Men okej, rätt ska vara rätt. Så ett trix med te. Mm. Då läste jag på, hittade ett spännande manuskript från 1984 där man på te- och trankonferensen i Okinawa kom överens om att detta är sättet som man dricker te på. So, ladies and gentlemen, I give to you the tea ritual of Okinawa from 1984 by the book, exactly as described in the book. Te kanske är som kaffe, fast med kaffe. Ja, om du gillar de här videorna jag gör så får du gärna hjälpa mig lite grann. För det är lite skralt med bokningar just nu. Man kan hjälpa genom att gilla, kommentera, dela, gilla min sida, Jukland Arkadia. Gilla mig på YouTube, följa, vet, alla de här sociala grejerna. Eller om du skulle vilja bjuda mig på en kopp kaffe så går det också väldigt bra. Det går att swisha. Yes, yes, yes. Och en kaffe här nu i coronatider kostar väl typ 50 000 kronor. Så löser du några av mina problem. Jajamän, vi ses i etan. Grovmalet.